Har du tid och pengar, köper min samba. 14 augusti är här. Dagen vi har tränat, längtat och väntat på i 6 månader. Och vi här på Högströmmöller i Toklar, och som ni ser så står jag redan här och dansar. Och jag hoppas att ni är lika laddade, för om några timmar ses vi nere vid Zinkensdamm. Jättekul ska vi ses snart. Schyssta sambastegare. Tack.